I kvällens program får Elin fullt upp när några tjejer börjar slåss utanför en krog. Jag tror att det är de där tjejerna. Rolf gör husrannsakan hos en misstänkt gängmedlem. Anledningen till att vi är på de här brottslingarna är att vi ska se till så att de inte etablerar sig i vårt område. De ska ha svårt för att göra det. Och Åsa får ett larm om en misstänkt våldtäkt. När vi kommer fram till platsen så sitter en tjej på marken och gråter. Hon är helt förstörd. I förra avsnittet stannade Rolf i Kristianstad en misstänkt bil. En ledig kollega ringer mig och berättar att på en av våra bensinmackar här i Kristianstad står det en bil. Bilägaren är en körkortslös och han är då medlem i en utav våra grovt organiserade brottsgäng vi har här i stan. 9130, rulla inte fram än så ni röjer er. Det står en bil till i anslutning till denna. Det verkar vara någon slags möte. Strax innan första polisbil kommer till platsen så börjar ju bilen köra från. Lisa och Rickard kommer ifatt bilen och de är på väg ut från Kristianstad centrum. Han är det som har lagat här röjn. Den aktuella bilen framför oss på E22. Jag tar fast av 9030 och kraftade narkotika här. Då är jag hit och snabbt. Janne och Johanna beslutar sig för att stoppa bilen. När de ser att det kastas ut någonting från ena fönstret. Stäng av bilen! Stäng av bilen! Lås upp! Öppna bilen! Jag tar med han här. Öppna nävan här. Är någon mer i bilen? Du griper. Min kollega såg att man kastar ut någonting från bilen. Varsågod och sitta inne. Du har ju precis berättat för mig vad det handlar om. När vi väl har satt grabbarna i en varsin polisbil så börjar då Rickard och Lisa söka efter vägen där och finner då några små plastpåsar utslängda efter vägen. Det visar sig att det var en narkotiskt preparat. Så vi har två gripna nu för mot narkotikabrott. Sen får vi se vad utredningen visar mer här. Det finns kanske möjlighet för oss att fortsätta det här ärendet och göra husrannsakan i de gripnas bostäder också. Tillbaka på stationen har Rolf sökt mer information om de två männen. Precis, ja, men då kör vi på ringa där då. Ni har inte hittat mer då alltså än att det är för ett ringa brott. Nej, det är jättebra. Kanon. Hej så länge. Hej. Det blir ringa narkotikabrott utav det. Och i och med att det är ringa narkotikabrott så äger jag ärendet som FU-ledare, förundersökningsledare. Och då beslutar jag för att vi ska gå vidare med att göra husrannsakan i bilen. Vi kommer göra husrannsakan i deras bostad också. Ni till 100. Då är jag klar med avrapporteringen. Kör ut till husrannsakningsplatsen. Med tanke på vad vi hittar vid fordonsstoppet så har jag beslutat för att göra husrannsakan hemma hos de misstänkta. Ni hörde det, hund är på platsen nu va, så att de börjar köra fram mot adressen, så att det är därför jag gasar på lite grann. Det är bara att hänga på. Jag har nycklarna med mig också, så att det ska inte finnas någon där. Kom. Det förekommer grov organiserad brottslighet i Kristianstad. Och det är genom olika MC-gäng vi har. Det är inte bara i Kristianstad utan det är hela Sverige de finns ju. Anledningen till att vi är på de här brottslingarna är att vi ska se till så att de inte etablerar sig i vårt område. De ska ha svårt för att göra det. Ja, nu ser jag er. Ja, nu har vi kommit fram till adressen där gärningsmännen bor, de misstänkta.
Blanka nyckeln ska det vara. För att utföra husrannsakan så har jag begärt att få hit en specialutbildad hund för narkotika. Så jag, Lisa och Rickard och den här hundföraren då från Skåne som har kommit hit upp och hjälpa oss nu ska gå in och söka. Det är ganska uppställt och rörigt inne i huset. Det är ju mycket grejer överallt. Och det märks ju att de inte har bott där så länge. För det är fortfarande en massa kassar med kläder. Och... Vi finner ju en hel del tomma ölburkar på diskbänken. Ute i vardagsrummet ser det ut som att man har ätit mat. Precis när som helst bara slängt grejerna ifrån sig. Det känns som en liten kvart. Alltså där buset brukar hålla till. Till en början så hittar vi ingenting i villan. Och det är lite frustrerande eftersom de redan kastat ut någonting i bilen när vi stoppar dem. Man vet att man kan hitta det varstans. Rolf har skaffat en nyckel till en sidobyggnad och kan nu ta sig in. Eftersom mannen är medlem i ett kriminellt gäng finns det orsak att inte begränsa sökandet till bara narkotika. Är det öppet? Hittar du något? Nej. Den dörren är bara slits upp den så. Ja, vi söker det runt där i huset. Och vi hittar inget. Det är ju alltid... både roligt och givande och liksom få någon träff. Ja, vi hittade saker som tyder på att de här personerna som vistas i huset har på med ett missbruk, drogmissbruk. Där är redskap och saker som visar på det. Dock hittade vi ingen narkotika. Vi tar lite ut också. Nej, vi har inte hittat någonting ännu utan jag måste åka in till stationen och bli avlöst av pågående yttre. Lisa stannar kvar med Rickard här och söker vidare. Misstanken uppstår ju ännu mer här nu att de då hanterar narkotika för att sälja. Eftersom vi hittar så mycket redline-påsar i det här komplexpaketet. För att bekämpa den här grova brottsligheten, det kan man göra på olika sätt. Vi kan ju störa dem genom att vi på ordningen då kör fram och gör kontroller i tid och otid på deras adresser de håller till på. Stör dem genom att stoppa dem, bilarna till och från. Brottsligheten kommer alltid finnas och tyvärr så är den här grova brottsligheten här och för att stanna. Men vi kan göra det svårare för dem att vi jagar dem hela tiden till och från på olika sätt. I Västerås har arbetspasset börjat för Elin. Många kan bli förvånade när de får veta att jag är polis. Och det kan bero på att jag kanske är tjej och att jag är ganska tjejig tjej. Och sen att det inte är jättemånga som är poliser. Elin och Johan ska patrullera centrala Västerås. Det är helg och det är mycket folk i rörelse, vilket brukar göra polisens närvaro viktigare än annars. 24:11:30. Vi blev kallade till Blommon Bar, en nattklubb då i Västerås. Blommon Bar, lilla entrén. Där har det två tjejgäng i luven på varandra. Ett gäng innanför entrén, ett utanför ordningsvakten. Men vår hjälp förhoppningsvis blir det utan att vi får blocken fulla. Kom. Ja, det löser vi. På väg slut. Där är det tjejbråk på gång. Två olika tjejgäng som har bråkat med varandra. På plats, slut. Tjena. Hej.
Ja, vi har ett gäng tjejer som har slagit varandra. Två gäng. Okej. Det var tjafs på faktiskt samma gäng för 2-3 veckor sedan. Jaha. Så att de skyller på varandra. En tjej har sedan fått en smäll, en så att blivit riven i ansiktet och i håret. Ja. Så vi har tre som en och två är där innanför som vi håller också. Okej. Ja, men vi får prata med dem. Absolut. Vad är det som har hänt? Det är någon som har vuxit mig här i ögat och dragit i mitt hår, så jag har jätteont i nacken. Jag vet inte om jag ska ringa en ambulans eller någonting. Okay. Vi är tre stycken och de var fyra. Du är kompisar med kolla mitt armband. Ja, jag är kompis med dem. Alltså, kolla mitt hår. Kolla. De har dragit sönder. Men har det varit tjafs tidigare också? Jag har varit tjafs tidigare. Ja. Förra veckan så kom... Juldagen var det vi var sist vi var ute. Då kastade en av tjejerna glasflaskor mot oss. Men är det några ni känner igen där? Jag känner inte igen oss tidigare. Ja, okay. När det är mycket tjejbråk så blir man ganska frustrerad. Det handlar väldigt mycket om det dras i hår och det är små tjafs mellan tjejer då. Som inte verkar kunna prata med varandra. En tjej sparkar i magen. Sparkar hon dig? Jag vet inte. Alltså det kom, jag kände... Du fick en puff i magen. Eller? Ser du att det är... i alla fall. Kände jag. Har du ont i ögat där när du pratar? Jag har ont i ögat och ont i nacken mest. Då är du... Alltså det är mitt förslag. Har du ont någonstans så är du bättre att åka upp till sjukhus. Jag tror jag ska göra det. Ja, det är hon som är här. Nu stannar ni här, tjejer. Mm. Jag tror att det är de där tjejerna som står där borta. Så går och snackar med dem så. Här gör ni. Ni går iväg innan jag var färdig att prata med er. Nej, men ni har varit med i samband med det här. Jag har samma gäng. Men varför fan inte där? Kom igen nu. Ta fram lite legitimation så är det här ur världen. Hela mitt liv, din jävla idiot! Och jag har sett mig! Och jag har sett mig! Skärp dig! Jag gör motstånd! Efter pausen får Åsa försöka reda ut konsekvenserna av ett möte mellan två berusade personer. Det är lite oklara omständigheter. Han har tagit hand om någon kvinna som är kraftigt berusad. Nu har hon börjat bli aggressiv och han klarar inte riktigt av att ta hand om henne längre. Du som har ringt. Och Elin hamnar mitt i ett slagsmål mellan några tjejer. Jag tror att det är de där tjejerna. Ni är mitt liv, jävla idiot! Och jag har sett dig! Stag. Jävla hårda! I Västerås har Elin blivit kallad till en krog där det uppstått bråk mellan två tjejer. Jag tror att det är de där tjejerna som står där borta. Så går och snackar med dem. Så. Ja. Här gör ni. Ni går iväg innan jag var färdig att prata med er. Men hur som helst måste jag ha lite legitimation på er. Så vi börjar där och sen ska jag förklara lite mer. Nej, men ni har varit med i samband med det här. Ni är samma gäng. Men jag var för fan inte där. Kom igen nu. Ta fram lite legitimation så är det här ur världen. Hela mitt liv, din jävla idiot! Och jag har sett mig! Och jag har sett mig! Skärp dig! Jag gör motstånd! När vi står där så kommer en annan tjej ut med en ordningsvakt. Och det blir höga röster och hon står och skriker på en annan tjej. Vilket innebär att det blir tumult även där. Vänta ett tag. Lugna ner dig! Men vad tror du? Ta det lugnt, vi står ju mellan er, eller hur? Ta tag i mig, jag gör ingen motstånd. Spraya mina ögon, jag gör ingen motstånd. Om du inte vill följa med oss in ikväll så får du gå hem nu. Då är det det som gäller. Ja, och du vill... Vi att du går härifrån nu, direkt. Men hör du vad jag säger? Nej, jag tänker inte diskutera med dig för du har betett dig dåligt. Jag vill att du går härifrån. Har du sett mig bete mig dåligt? Ja. Jag såg det alldeles nyss när du betett dig dåligt. Den här tjejen, hon blir bara mer och mer aggressiv. Vi försöker lugna ner henne så vi tar henne åt sidan och försöker prata med henne, men det går inte. Hon är en fara för
de andra personerna som befinner sig i närheten. Du kommer få sova hos oss i natt. Ja, så kommer få sova i huset av dig. Vet du, det här är så roligt, för det här hände min kille förra veckan. Din väska? Nej, ge mig min väska. Jag har ingen rätt att ta min väska. Har du åkt i vass på dig? Jag ser inte hur du ser ut, eller? Mm. Va? Den kommer följa med in. Va? Har du åkt i vass på dig? Nej, jag har jävligt vass på mig. I min fitta har jag vass. Ja, men vad trevligt för dig. Ola! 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 Jag vet inte vad han heter. Det kanske gör det till i alla fall. Har du lugnt? Vissa människor klarar inte av att dricka alkohol, vilket gör att man kommer i luven med sina vänner och folk man inte känner. Man blir frustrerad, det är bara så onödiga situationer det här. Mycket tid som läggs på den här typen av bråk. Fan vilka jävla... Det är liksom typ tredje tjejfighten här ikväll. Det är helt galet. Fylletjafs kan vi kalla det. Ja. Kort och gott. Ja. Ja, nu har vi fått in en hittegods väska, så vi ska slänga in den i bilen. Ja. Men vi får nog hålla oss. Vi kör väl lite grann här i krokarna. Vi hoppar in i bilen och så håller vi oss lite. Ja, det är krogstängning alldeles strax. Så vi håller oss här i krokarna ifall det skulle bli någonting mer. Men vi hoppar väl in i bilen. Ja, jag tror det. Det börjar se ut som en snögubbe här. Så att... Ja, precis. Jag vet inte vad som hände. Nej. Ja, Linus. Gick det bra på invägen? Kom. Helt klar. Det kan vara ganska jobbigt att befinna sig i de här krogmiljöerna faktiskt. Den här kvällen känns som att det var något konstigt. För att ja, det var ju många tjejer som bråkar i samma... I samma stund i princip, eller ja, samma tidsintervall i alla fall. Så det är inte jättevanligt med tjejbråk, men det händer då och då, helt klart. Men majoriteten av våra misshandelsärenden är ju killar. Fina ord de svängde sig med också. Åsa och Erik är på väg ut på patrull i Västerås. Ja. Ska ha någon väska? Ja, det är ju klart att det finns en jargong mellan kollegor. Det är väl som på alla arbetsplatser. Och vi kanske skämtar om sånt som andra inte skulle skämta om. Men det, jag tror det är ett sätt att tackla jobbet. Och tackla kanske lite svårare situationer. Jag tror att det är oerhört viktigt att man plockar fram humorn i det här jobbet. Det skulle inte gå att jobba så länge om man inte kunde göra det. Det börjar inte bra, Erik. Jag och min kollega ser en bil som kommer ut på sladd eller på bredställ mitt framför oss. Och vi åker efter honom för att stoppa honom. Kolla varför han kör som han gör. Har du tagit någonting? Nej. Nej, inte. Nej. Förut kommer du med någon narkotika hos oss sen tidigare? Jag? Nej, jag har inte ens testat någonting. Det har du inte gjort? Inte ens cigarett. Okej, för jag reagerar direkt på att du har väldigt stora pupiller. Ja, men det har jag alltid. Du har det? De glänser också ganska mycket. Ja, det gör de. Du ska få göra ett litet fentrick. Okej. Okay. Mm. Mm. Så här samtidigt. Börja med, så bara, du bara tittar på pennans spets precis hela tiden. När vi kommer fram till honom så kollar vi rutinmässigt om han är alkoholpåverkad, vilket han inte är. Vi kontrollerar körkort, vi kontrollerar bilen, väldigt slagningar. Det finns ingenting att anmärka på. Men det är så här... För den spinner liksom bara upp och så växlar den ju upp. Men det finns ingen förklaring i världen
och säga till polisen varför man får en sån sladd som du fick där. Då har man... Nej, pappa, lyssna. Pappa nej. Själv snurrade nej. I rondellen där borta ja. För att den var så hal. Ja, men lyssna på vad jag säger. Då får man köra långsammare. Så han enkelt gjorde, är han det. Han låg på tomgång och röda snurrade. Mm. Ja, när jag försöker prata med honom så är han ju inte särskilt villig att lyssna. Utan han kommer med den ena dåliga bortförklaringen efter den andra. Du behöver inte förklara vad han har gjort. Vilket inte är helt okej. Okay. Ur det perspektivet att man ska ha ett körkort och kunna framföra ett fordon på ett säkert sätt. Lyssna på vad jag säger. Det spelar ingen roll. Det finns förklaring. Nej, då får man minska hastigheten ännu mer. Står det 30 km på en skylt så betyder det inte det att man måste hålla 30 eller. Om det inte går då får man hålla 10 km i timmen. Eller 5. Då får man krypköra. Han har en ganska småkaxig attityd gentemot hela situationen. Jag upplever inte att han tycker att han har gjort något fel överhuvudtaget. Nej, det har inte. Utan man anpassar sin körning efter väglaget och hur det ser ut i trafiken. Och man kommer inte på bredställ. Du kommer för två filer. Om man är van vid en bil och så kör man exakt likadant med en annan bil och så får du en sladd. Då är det ju fel på bilen. Nej, det är inte fel på bilen. Då har man kört på ett sätt som man inte ska göra med den bilen. Om man inte hur ska jag veta att den skulle reagera på det sättet? Därför att man får testa sig fram och köra väldigt mycket mer försiktigt. Och jag testade mig fram nu kan vi säga. Jag har sett flertalet allvarliga bilolyckor med just unga killar framförallt väldigt ofta inblandade i allvarliga trafikolyckor. Säger jag så här till dig. Man påminns alltid om sådana situationer. Man kör lite mer försiktigt. När man pratar med någon som inte verkar förstå. Ja, då får du köra så försiktigt så att du inte får sladd. Det är det enkla svaret. Ja, men vi kan ju bara gå härifrån för nu det kommer ju ingenstans. Ja, eller så förstår du vad jag säger och lyssnar på vad jag säger. Alltså jag vet själv hur man tar det lugnt i trafiken. Till slut så känner jag att jag kan inte få den här föraren att förstå varken allvaret i situationen eller vad jag vill nå fram till honom med. Det budskapet går inte att få fram. Så då väljer jag att lägga ner. Jag kan inte göra mer. Ja, jag orkar inte. Du resonerar som en 14-åring. Jag tycker du ska fundera över om du ska köra bil överhuvudtaget i fortsättningen. Det är en man som har ringt in till polisen. Det är lite oklara omständigheter. Han har tagit hand om någon kvinna som är kraftigt berusad. Nu har hon börjat bli aggressiv och han klarar inte riktigt av att ta hand om henne längre. Hej. Du som har ringt. När vi kommer tillbaka åker Åsa på ett larm om en misstänkt våldtäkt. När vi kommer fram till platsen så sitter en tjej på marken och gråter. Hon är helt förstörd. Och hon har bara ett sätt att lösa problemet med den fulla tjejen. Du som har ringt. Hon har ingen mobiltelefon. Inga nycklar i sitt hem. Det gör det omöjligt för oss att bara lämna henne. Dessutom är det ju riktigt kallt ute. Du får åka med oss. För att du är så pass full. Är jag bryr nu? I Västerås har Åsa och Erik åkt på ett larm. Det är en man som har ringt in till polisen. Det är lite oklara omständigheter. Han har tagit hand om någon kvinna som är kraftigt berusad. Nu har hon börjat bli aggressiv och han klarar inte riktigt av att ta hand om henne längre. Hej. Du som har ringt. Hej. Jag känner inte honom. Nej, vi är inte alls bekant. Jag har ingen aning om han är. Man pratar med vakt. Han ska inte vara så alls som han har blivit. Har vakterna bett dig att lämna? Ja, de var inte så jävla trevliga. Det måste jag säga. Har du lämnat en väska och anka i garderoben? Jag sa, men jag har ingenting. Har du någon bricka då?
Men då, om du blir ut, om du blir utkastad, då har du troligtvis varit för full. Nej, inte så, inte så. Har du lösa pengar på det? Har du några pengar i den fickan? Jag har ingenting. Det var då när jag gick. Och du har ingen, du kommer inte. Lugn. Vänta. Ja, men vänta. Har du, nej. Vänta, vänta. Finns det någon du kan åka hem till och sova i natt? Min jacka och allting där. Nej, men finns det någon annan? Någon vän som du kan åka hem till? Hon är till viss del okej att diskutera lite med. Men samtidigt så svamlar hon kommer tillbaka till samma saker om och om igen. Det finns två alternativ. Det ena är att vi kan skjutsa dig någonstans hem till någon kompis. Lyssna på det. Det är det kanske. Ja, berusade jag. Nej, det är inte. Ja, men du går upp till dig så tar vi hand om det här. Ja, jo. Nej, jag står kvar tills ni går. Förstår du? Jag är inte väl när jag står här. Jag vill att du går upp en våning så vi kan göra vårt jobb här. Jag kan inte resonera med dig ordentligt ens. Jag får inte vara kvar. Mannen vill nog gärna att hon skulle följa med honom upp och sova hos honom. Jag vet inte om hon har ändrat sig där och då i trapphuset eller om hon har varit för onykter för att förstå ens vart hon har åkt någonstans. Du är fortfarande jätteonykter. Det är 2 timmar sedan sängde. Min mobil, min nyckel, min pengar, allt är borta. Jag kan betala det stället här. Och stanna här? Men vi kan inte lämna kvar dig i det här trapphuset. Men jag kan ställa hos honom. Nej, det går inte. Han vill inte det nu. Han har gått upp. Jo, det vill han visst. Nej, inte längre. Sitt kvar här. Så ska vi ut och prata. Hon har säkert sagt nej och då blir det problem. För att är ju ett sånt ställe, tyvärr, när vi har haft problem. Vänta, sa jag! Jag går inte prata med heller. Kör lobban. Ingenstans att tyvärr kan inte ta hand om sig själv. Nej. Du får åka med oss. För att du är så pass full så du inte förstår vad som händer runt omkring dig. Hon har ingen mobiltelefon. Inga nycklar till sitt hem. Det gör det omöjligt för oss att bara lämna henne. Dessutom är det ju riktigt kallt ute. Vi hjälper dig att få någonstans att sova några timmar. Tills du har nycklar till och tills du kan få den hjälp du behöver. Jag har inte nyckel hem. Varsågod och sätt dig i bilen. Du förstår nog ingenting. Det är nog för att du har druckit lite för mycket alkohol. Det är nog svaret på frågan. Mina tankar överlag är egentligen att det är just hur mycket unga små tjejer utsätter sig för. I kombination med alkohol och äldre killar och hur illa det kan gå. I centrala Västerås får Elin och Johan också ett larm. 11:60. Jag och Johan blir skickade till en adress där det ska ligga en man och sova rakt på backen. Och det här är mitt i centrum. Ja, 11:70 ska jag hämta en fylla i stan. Fett. Ja, vi vill ta hand om honom. Det ser inte riktigt fisk ut. Vad fan har människan på sig? Han ligger där och sover iförd strumpbyxor. Åh, oh, herrejösses. Hallå? Hallå? Hej! Hur är det fatt? Ska du resa dig upp? Vad sa du? Ska jag hjälpa dig? Ja. Okej, okay, om du reser upp själv då får vi se. Det ska bra, ta det lugnt. Det är ganska bra. Mm. Okej, okay, vart har du varit någonstans? Hos vem är då? Ja, vi väntar på honom bara. Du väntar på honom, okej. Okay. Mm. Vad har du på dig för någonting? Tröja. Tröja? Okej, okay, har det varit maskerad idag eller? Nej, vi behöver vänta, vi ska åka hem med. Och vem är du väntar på? På grabbarna bara. På grabbarna? Ja. Hur mycket har du druckit idag? Ingenting. Jag bara väntar på grabbarna ska åka hem. Har du druckit någonting? 10. Ja, du satt ju här och sov när vi kom. Men grabbarna, vi är på väg hem och vi förstår det problemet. Ja, vilka grabbar? Det finns bara ett gäng tjejer. Ja. Du kommer få följa med och så får du sova hos oss lite grann. Perfekt. Ja, är det okej eller? Ja. Har du haft en rolig kväll då? Ja, faktiskt. Ja, du. Har ni varit och sådär då? Ja, vi har varit här med er. Här med oss?
Va? Har du varit med mig? Ja. Har du? Ja. Hur länge då? Jag vet inte. Nej. Ett tag. Du, vilka fina strumpbyxor du har på dig. Tack. Ja, har du köpt dem för länge sedan eller? Gjorde du det? Ja. Ja, okej. Men visste till de där strumpbyxorna? Ja, jag fixar det. Du har ingenting vass på dig? Någon nej, jag får inte. Slutas på skär och skål och sånt. Ingenting sånt? Ja, absolut. Men vad är du? Jag har måste kontrollera dig när du ska sitta. Vad har du haft då? Ingenting. Det är bara dra. Johan, han gör det här väldigt lugnt och metodiskt och hittar ett par öronmuffar innanför kalsongerna. Åh, oh, shit vad frysigt. Vad frysigt. På plats med benen där. Ja, inga problem. Och så sätter du på den där, så sitter du kvar där du sitter. Tack. I såna här lägen kan det vara lite svårt att hålla sig för skratt. Även om jag tycker synd om honom som ligger där ute och sover naturligtvis. Och jag skrattar ju inte åt honom som person. Men det är ju just den här klädseln som blir lite komiskt. Och ibland är det väldigt svårt att hålla sig, även fast man naturligtvis försöker. Vad är det här? Vad är det? Kalsongutfyllnad. Jag har fått ur mig den här glädjen jag kände när jag kom till platsen. Medan killen i strumpbyxorna sover ruset av sig på stationen har Åsa och Erik fått ett larm som är väldigt mycket allvarligare. Vi får ett larm angående en våldtäkt. Vi vet inte egentligen någonting mer om det. Om den har skett utomhus, inomhus. Ingenting. Det är bråttom av flera orsaker. Det finns en misstänkt man som måste förhöras. Och framförallt, det finns ett brottsoffer som behöver stöd och hjälp. När vi kommer fram till platsen så sitter en tjej på marken och gråter riktigt hjärtskärande. Vi sätter oss i bilen. Börjar då. Slipper vi frysa också. När vi kommer tillbaka får Åsa och Erik en möjlighet att försöka lösa fallet. Hon är helt förstörd. Vi har fått beslut om att lösa saken. Vi är fyra poliser som ska gå in i lägenheten. De här männen kan absolut vara farliga. I Västerås har Erik och Åsa åkt på ett larm om en misstänkt våldtäkt. När vi kommer fram till platsen så sitter en tjej på marken och gråter riktigt hjärtskärande. Och sen har hon en väninna där och sen är det en förbipasserande som har stannat. Vi sätter oss i bilen. Börjar det. Slipper vi frysa också och sitta ut. Så kommer det komma en... Hon är verkligen riktigt ledsen. Hon gråter hela vägen till polisbilen. Hon har jättesvårt att gå. Säger att hon har ont i benen. Och vi får mer eller mindre bära henne mellan oss då, bort till polisbilen. Här är det varmt och skönt. Ja, vi ska starta bilen. Starta bilen också. Mer plats, tända lite. Vi kommer inte dit. Vi ska starta så vi får lite mer värme. Ska vi ringa till dina föräldrar? Har du både mamma och pappa i stan? En kort fråga först, till att börja med bara. Är det en fullbordad våldtäkt du har varit med om? Det som ändå framkommer det är att det ska ha varit en fullbordad våldtäkt. Att den ska ha skett i en lägenhet alldeles intill där vi har träffat henne. Hon skäms
oerhört mycket och det säger hon om och om igen. Hon har ljugit för sin mamma, sagt att hon skulle gå på bio. Sen har hon gått på fest istället, hemma hos några killar. Och den här våldtäkten ska skett inne på toaletten hos den här, hemma hos den här misstänkta gärningsmannen. De som också befinner sig på platsen, det är en kompis till den här tjejen som har varit med uppe på den här festen. Och den här kompisen, hon blir förhörd av en kollega till mig. Har du någon aning vad det här kan ha skett? Ja, så vet jag att det var en buss som stod utanför den här lägenheten tidigare ikväll. Du säker på att det var en buss? Ja, de sa det. För jag har varit där idag på jobb. Då var vi två. Det var bara typ någon timme sedan. Ja. Ja, då, precis utanför där. Jag vet att det är jättejobbigt. Jag måste ställa de frågorna. Den här flickan, hon gråter precis hela tiden. Hon är helt förstörd. Jag försöker trösta den här tjejen så mycket jag kan. Jag försöker visa henne att jag faktiskt lider med henne. Det är jättesvårt, därför att hon skuldbelägger sig själv så otroligt mycket. Och det är så vanligt. Och då att försöka verkligen få henne att förstå att det här är inte hennes fel. Ja, vi går bort dit. Ja. Du och jag. Försöker du peka ut var det är någonstans? Ja, om det är inne i trapphuset så känner jag igen efter mannen. Nu får vi hjälpa dig eftersom du har ont i benen också. Det vi ser till att göra också, det är att få kontakt med den här flickans mamma. Så att hon kan komma till sjukhuset och möta upp. Bland det sista jag ser av den här flickan, det är när vi har satt in henne i ambulansen tillsammans med en annan kvinnlig kollega till mig. Hon gråter och säger att de kommer slå ihjäl henne, de som har gjort det här. Om hon anmäler det här. Flickan körs till sjukhus där hennes mamma redan väntar. Medan jag pratar med flickan i polisbilen så kallar min kollega på förstärkning. Följande. Vi ska upp i en lägenhet. Vi har fått beslut om husrannsakan. Mm. Vi lär vara flera. Det är fyra stycken där uppe. Och eventuellt så finns det kriminell bakgrund på personen där i lägenheten. Ja. Okay. Det är ett känt efternamn för mig. Vi ska bara få hit lite folk. Så att vi inte bara dundrar in två stycken. Nej, det är inte bra. Vi är fyra poliser som ska gå in i lägenheten. Det är vårt yttre befäl. Och det är två kollegor till mig. Vi förbereder oss mentalt redan utanför porten. Och går igenom och pratar ihop oss hur vi vill att det här ingripandet ska gå till. När vi har pratat färdigt och vi är förberedda, då går vi upp. De här männen kan absolut vara farliga. Så vi försöker tagga till lite. Man försöker tänka taktiskt att vår första uppgift är att gripa den här misstänkta gärningsmannen. När vi ringer på dörren så öppnas den omgående. Och precis innanför så står den här misstänkta gärningsmannen. Min kollega känner igen honom. Han får ut honom direkt i trappuppgången. Jag är övertygad om att han känner på sig varför vi är där. Jag tror att han mycket väl vet vad det handlar om. Vi har beslut att gå in och vi har beslut. De här männen vi möter är två av dem är rejält stora, bitiga killar. Och samtliga är ju riktigt taggade mot oss och ifrågasätter vad vi gör där. Vi försöker få in männen i lägenheten. Vi vill att de ska sätta sig i soffan så vi kan ha koll på dem. Och så vi kan säkra av lägenheten. Vi vet ju inte om det är fler där inne. Jag är enda tjej på plats och det jag märker är ju att de här killarna gillar inte att jag är tjej. I den kombinationen med att jag är polis. Och att de ska behöva lyda mig. Men här blir det tumult. De vill inte alls lyda order. Och en av dem bjuder verkligen upp till slagsmål mot en kollega.
en kille blir väldigt aggressiv mot mig. Troligtvis för att jag är tjej. Så det som händer är att samtliga i lägenheten blir sprayade med pepparspray. Ta det lugnt. Du ska få vatten. Här då pennorna så att jag ser dem. Det kommer flera patruller till platsen som hjälper oss att transportera in de här männen. Mannen får veta att han är misstänkt för brott. Däremot så berättar vi inte vad för brott han är misstänkt för just där, just då. Skulle han få veta det skulle han kunna förbereda sig mer för vad han ska säga i ett förhör sen. Därför är det bättre att avvakta. Det känns självklart jobbigt att träffa den misstänkte precis efter att man har pratat med målsäganden och hon har mått så otroligt dåligt. Inombords blir jag jättearg. Jag känner ju en stor frustration och en stor ilska mot den här mannen troligtvis har gjort. Samtidigt så kan jag ju inte vara säker på att han faktiskt har gjort det här. Det är inte mitt jobb att vara domare. Rulla mot station. Slutkom. Det jag tänker på det är den här flickan som har blivit utsatt. Och hur hon mår uppe på sjukhuset. Jag kan verkligen känna mig in i att vara i både mammans situation och dotterns situation. Och efter att vi har hållit förhör med den här misstänkta gärningsmannen så beslutar åklagaren att anhålla honom. Han blir anhållen för, ja, misstänkt för våldtäkt. Han erkände ju att han hade haft sex med den här flickan, men han menar ju att hon har varit med på det. Och då är det ett bevisläge, ord mot ord. Eftersom ord står mot ord och det saknas teknisk bevisning lägger åklagaren ner fallet. Det är klart att man kan vara nöjd med insatsen rent praktiskt. Sen kan jag samtidigt ha svårt att känna att vi har gjort något jättebra med tanke på att vi inte kan ha gjort så himla mycket för den här tjejen. Jag kan nästan känna mig bedrövad över att man inte kan göra mer. Det är jättesvårt. Man vill alltid göra mer. I nästa avsnitt av 112 poliser åker Elin och Åsa till ett slagsmål utanför ett systembolag i Västerås. Fullt slagsmål mitt i stan. Lugna du ner dig. Anders i Kristianstad får också ett larm om ett slagsmål. Precis som vakten har sagt så blöder han mycket kraftigt från ett sår uppe i huvudsvålen. Och Åsa åker på ett inbrottslarm. Jag har min pepparspray beredd ifall att vi ska stöta på någon där inne.